Vi kan väl börja med, innan vi släpper in er åhörare, att bara en minut snabbt var och en bara få reflektera över det här som de andra har sagt. Vi har ju alltså nämnt allt ifrån betalningsvilja till att det är för dålig information, till investeringar, investeringstakten. Det har varit ett fokus på stöd här, till då ett alternativ där vi kanske har ett för mycket fiberfokus i Sverige helt enkelt. Så att om vi börjar med helt enkelt vår första talare, Kristina, och sen går det i tur och ordning. En minut, bara fundera över vad de andra har sagt, om de har sagt något vettigt, om det är någonting du håller med om eller någonting som du motsätter dig å det grövsta. Varsågod Kristina. Ni är igång eller? Ja. Jag tyckte det var lite spännande med den här infallsvinkeln kring, ska vi bygga fiber? Är det det som vi ska satsa pengarna på? Och där har vi ju sett att det är, det finns ju en bedömning att det är det som är, som kommer att kunna leverera tillräcklig liksom, kapacitet till alla. Men det är en intressant fråga tycker jag snarare. Finns det alternativ som är billigare? Så det är klart att det skulle kunna vara intressant för att nå fler. Men som är lika bra. Tack. Per? Ja, jag kan väl hänga på där och ställa väl samma fråga där. Vad finns det för alternativ? Och det som är mest utbyggt i Norrland idag, som vi hörde refereras till, är faktiskt fiber. De leder ju egentligen utbyggnaden liggande i landet nationellt. Och vem som ska finansiera det här är ju faktiskt slutkunden. Det är alltid slutkunden som betalar i slutänden, hur vi än lägger upp det. Men att vi har en demokratiaspekt på det här också, att det ska vara lika för alla medborgare centralt. Äldrevård och andra samhällsfunktioner, utbildning och så vidare, ska ju funka i hela landet, så att vi inte får några olika klyftor. Det är väsentligt. Anna? När jag reflekterar så tycker jag att vi ger här från branschen en svartare bild av efterfrågan än vad jag upplever. Jag upplever en stark och växande efterfrågan på höghastighetsbredband. Tekniken är inte så himla viktig för folk generellt, men om jag skulle säga något undantag så är det faktiskt byalagen där jag uppfattar att, och där kanske behovet av bandbredd är allra störst. Det är där man verkligen känner behovet för att kunna bo kvar och satsa. Och där tycker jag det finns en stark efterfrågan på fiber. Annars handlar det om att få teknikerna att lira tillsammans och optimera på det. Mats? Jag tycker det var en stor samsyn kring utmaningarna. Sen kom det ett intressant teknikperspektiv in här, och det tror vi alla i branschen är fullständigt teknikneutrala, för att vara riktigt ärlig. Men det finns begränsningar på mobilsidan. Saknas det frekvenser för att göra det du vill? Kopparnätet har i alla fall i Sverige en del begränsningar. Vi uppgraderar kabel-tv-nät. Men sen är det fiber. Och jag tror att med den konsumtion av tjänster som finns idag, och det här händer ju nu, och samhällets behov av framtida tjänster, så tror jag att samhället och marknaden måste göra en insats. Annars når vi inte hela vägen fram. Per Ödling? Jag tar ändå tre saker. Först en replik. Alla medium lyder under naturlagarna. Allting har sina begränsningar. Koax är faktiskt nästan bäst och mest framtidssäkert, men det är utanför den här diskussionen. Good for you. De två mest kända exemplen där pseudovetenskap vinner över vetenskap är GMO och fiberstöd. Staten och statsmakterna får vara försiktiga med sin brist på teknikkunskap, som inte gör mer skada än nytta. Det är inte helt ovanligt. Ni behöver inte oroa er för bredbandsmålen. 2015 kommer då en teknik ut som är tredjedel så dyr, och så kommer det att bli ett hopp, och så löser man det hela. Tack för det, Per. Susanna? Ja, jag tycker det är jätteintressant att lyssna, men samtidigt så kan jag känna den här Brave New World som Telia-filmen visade upp. Även om det är ett semi-framtidsperspektiv, så vet jag fan om det är värt att satsa på den. Intressant perspektiv på det hela också. Det finns väldigt mycket intressanta aspekter att ta upp här. Inte minst det här av vilka tekniker. Jag är väldigt själv intresserad av just om det byggs ut tillräckligt fort. Om man tycker att det behövs
stöd för att bygga ut, eller om man kan tänka sig en mer marknadsmässig lösning, och att det, lite som Per är inne på, att det löser sig kanske helt enkelt. Men vi tar väl och släpper in folk och gemen här istället. Patrik Fällström först. Ja, Patrik Fällström, jag modererade den förra sessionen, och alla ni vet väl ungefär vad jag tycker om det här. Men för de som inte vet det, så är jag fruktansvärt förvirrad. Jag blir bara mer förvirrad när jag hör de här presentationerna. För folk pratar om fiber och sen är nästa andetag säger de bredband, och det är inte klart vilken nivå i värdekedjan de pratar. Ser man de avtalen som skrivs här och var, så är det väldigt, väldigt oklart vad det är man som slutkonsument betalar för, vem som i slutändan till exempel kommer äga den passiva infrastrukturen, vilka priser som gäller, om det är så att den passiva infrastrukturen, framförallt vad gäller fiber, ska hyras ut på lika villkor eller marknadsmässiga villkor. Och jag är lite orolig att just den oklarheten som finns lägger en mer blöt filt över intresset av att investera än vad det hjälper. Min fråga är, varför är vi inte bättre i Sverige på att skilja mellan utbyggnad av den passiva infrastrukturen vi behöver och utbyggnad av bredband? Min tes är att vi har lyckats i Sverige beror på att vi gjorde det vad gäller DSL-utbyggnaden när vi pratar om investeringsstegen, eller LUB och Bitström och de olika nivåerna i värdekedjan. Varför gör vi inte det på fibersidan? Är det någon som känner sig att de vill diskutera frågan runt passiv infrastruktur, utbyggnad och separationen? Kommentar? Kanske någon? Möjligen? Jag kan fylla på brasan annars, om jag får. Absolut, Anders. Anders Broberg, Stokab. Jag blev lovad av Annas kollegor att få svara dig efter att jag ställde en fråga tidigare förmiddags. En stor del, eller egentligen kan jag säga Kristina, att ta utgångspunkt i din middagsgäst, att borde inte det vara staten som gör det? Jo, det är precis vad Stockholms stad tycker, och tycker att det är offentliga ansvar för detta, och det gjorde ju inte staten tyvärr. Så startar man Stokab. Och eftersom en stor del av kostnaden för att bygga ut består i av att gräva ner fiber, enkelt uttryckt, så kan man ju sänka kostnaden genom att dela på detta. Och då är min fråga, hur kommer det sig att Telia gräver ner massa fiber parallellt med stadsnäten när man skulle kunna hyra dem istället och så lägga pengarna där det inte grävs ner något? Det finns ganska enkelt svar på det. Det är att vi har en väldigt väl utbyggd grundinfrastruktur idag som vi har haft länge. Och där det faktiskt främst från stadsnätens sida har satsat på att bygga parallellt med den grundinfrastrukturen som vi redan hade. Och det är en fri värld, så det lägger jag ingen synpunkt på överhuvudtaget. Men i varje satsning som vi gör så räknar vi på vad är bäst payback? Är det att hyra av stadsnäten eller är det att gräva själva? Och i och med att vi har en så pass väl utbyggd grundinfrastruktur i stort sett hela Sverige, så blir det i stort sett alltid mer kostnadseffektivt. Bra, följdfråga. Tycker du det är samhällsekonomiskt vettigt att det finns två parallella sådana fiberinfrastrukturer i Sverige, och har överhuvudtaget Sverige råd med det? För lägger man till Per liksom, som inte ens tror att det finns möjlighet att fiber överallt, så fråga. Vi har valt att ha en marknadsekonomi inom det området, och jag kan väl bara konstatera att hittills så har vi, när vi tänker på hur vi satsar, så tänker vi alltid på att vi vill nå så många som möjligt, helt enkelt för att vi bygger vår framtida affär. Vi lever i en värld med full konkurrens med 180 nätägare, 100 kommunikationsoperatörer, 160 olika tjänsteleverantörer, någonting sånt där. Så att vi gör en satsning för framtiden. Per Willin där, sen har vi två frågor till här. I Sverige så finns det kanalisering fram till alla kabinett. I och med att de äger kopparnätet så är det, de blåser ut fiber dit på nästan ingen kostnad. Det är resten som de får. Är dyrt. Anna önskar att det var så enkelt, men det kanske inte är lika lätt. Ja. Sen så litar de inte på stadsnäten. De vill ha kontroll ända fram. Så att det är inte bara fibern, det är ju aktiv utrustning också. De litar inte på stadsnäten helt enkelt. Vi tar en ny fråga. Yes. Ja, jag undrar om det här med 100 megabit, om det är dubbelriktat, eller när ni mäter det här. Är det både uppströms och nedströms, så att jag inte bara får 10 megabit upp och 100 ner, och att man sen är nöjd med situationen. Tänker du då regeringens målsättning 100 megabit till 90% senare 2020? Ja, allting gör det här mät, så ska man mäta den riktningen som är lägst. Och liksom, jag bor i Solna 4 kilometer härifrån. Jag kan få 50 megabit upp. Jag hoppas verkligen inte att min fastighet räknas som att den har tillgång till 100 megabit. Vi tar bara en avstämning här. Vad tror ni? Sen har vi två frågor från Christer och så har vi från killen där sen som ska in här. Vi börjar här helt enkelt. Vad säger du Per? Är det symmetrisk hastighet i regeringens målsättning?
Det borde det inte vara. Jag hoppas verkligen inte det. Eftersom vi konstaterade alldeles nyss att det är video som driver. Och även om du är vacker så det är inte så många som kommer att titta på det jämfört med vad de tittar på i ditt hushåll. Bra. Mats, vad säger du? Målet är symmetriskt. Målet är symmetriskt. Kristina? Vi mäter nedströms och har diskuterat att vi borde titta på uppströms också såklart. Men just nu är det nedströms som gäller. Yep. Anna, vad säger du? Vad jag tycker det ska vara. Ja, absolut. Nej, ja, jag tror inte att det finns något explicit, utan frågan gäller hur ska man definiera målsättningen? Där vi är idag så är det nedströms där sympatiserar, men jag tror att behovet även om uppströms kommer att öka. Det handlar om att ligga och känna vad är behovet. Vad är behovet? Ja, och just nu räcker det med nedströms för en del. Okay. Regeringens målsättning säger ingenting vilken riktning det är tyvärr. Det har jag försökt pressa dem på länge. Totalt. Men för oss är det fiber som gäller. Det är svar på frågan. Susanna, vad säger du som sitter och utvärderar? Jag säger att det definieras inte i strategin. Om det är uppströms eller nedströms, men för tillfället så är det nedströms. Bara en kommentar här att på samma sätt som internetoperatörerna kritiseras för att man inte redovisar uppströmshastigheten när man säljer det här, man säljer 100 megabit och så är det bara 100 megabit ner, det är inte 100 megabit upp, så tycker jag det är samma problem här, att man redovisar inte vad det är man mäter. Tycker man ska vara mycket klar och säga att det är 100 megabit nedströms så att folk inte på något vis tror att det här ger 100 megabit uppströms när man är färdig med det här målet, för det är uppenbarligen inte målet med övningen. Vi tar med oss det helt enkelt. Christer Mattsson. Tack så mycket. Jag håller med Paff om att det är en fullständigt förvirrad debatt. Vi blandar tjänster, kommunikation och infrastruktur i en saluröra som jag bara kommer ihåg som melodiradio när jag var barn, när det var dragspel, humorister och indiska käppar inom samma kvart. Det känns ju föga upplyftande. Men du har en fråga också. Jag har en fråga. 10% ska inte få vara med på 100 megabit. Det är Malmös storlek om jag räknar rätt. Ska vi lämna dem utanför. Sen är det här verkligen toppen utav den vision som ni i panelen kan klämma ur er. 100 megabit, det pratade vi om för 10 år sedan. Ska ni inte uppgradera den här visionen? Ska ni inte tänka nytt? Det blir ju som att vi backar in i framtiden. Tänker jag. En megabit istället. Vad säger ni om det? Vi börjar med Per där. Är det 10% som inte ska ha någonting och är du för visionslös? Christer Mattsson börjar bli lite gaggig tror jag. Självklart så ska vi ju ha det dubbelriktat 100 megabit i båda riktningarna. Sen att debatten är förvirrad, det må vara så vad hänt, men det är ju en infrastrukturutbyggnad vi pratar om. Vi pratar om en fiberutbyggnad. Och sen kommer det att produceras mängder av olika typer av tjänster, både kommersiella och offentliga, i olika affärsmodeller, olika ekosystem. Det vet du också, Christer. Han är lite provocerande där bort. Såklart. Någon annan som säger, de här 10%, de som står utanför målsättningen, vad gör vi med dem? Jag glömde säga, 10%, självklart ska alla få en utbyggnad. Regeringens målsättning är ju 2020. Det är ingen som har sagt att det slutar byggas 2020. Man måste ju ha någon form av realism i sina målsättningar också. Vi börjar med Susanna där borta som vill ha sen annat uppenbarligen. Yes. Jag kan säga att det vi tittar på det är 2020-målet om 90%. Sen kan man ju säga att skapar man förutsättningar för att bygga mera så är det bra. Och med de justeringar som vi kan komma att föreslå. Men sen tittar vi också på målen i EUs digitala agenda. Och där är att alla ska ha 30 megabit per sekund. Och det är inte en stor skillnad med 100 megabit. Och 30 megabit, men där finns ju det här alla målet. Räcker det inte med 30 megabit till alla, Anna? Ja, men jag tänkte svara på förra frågan. Ja, det får du göra också. Absolut. Grunden är att alla ska med på tåget. Vi är som sagt ett stort och brett land. Alla måste med. Men det där är inte snutet ur näsan, utan där behöver krafterna verka åt samma håll. Min uppfattning är att när jag är ute och träffar kommuner och andra så fungerar den digitala agendans mål som en flagga på en kulle, någonting att sikta på. Jag tror inte alls att det är en slutpunkt och vi kommer att hitta många fler lösningar om ett par år än vad vi ser idag. Per Ödling. Mänskligheten har ju byggt ut massor med infrastrukturer. Vi har vatten och vi har vägar och vi har el. Vi når ju alla så småningom, det är liksom bara en fråga om takten. Sen 100 megabit poängen tycker jag är bra, för nu ligger vi och stryper bara för att det är vad man har sagt. Det kommer ju att gå mycket fortare.
Däremot så tror jag att hushållen kommer all, om man räknar på video och sånt där, ungefär 300 megabit kommer det att kappa på behovet så småningom. Sen blir det svårt att se mer. 300 meg är över helt enkelt. Du hade en fråga där. Yes. Kan vi få en mick dit? Någon som håller en mick där? Tempel, vår vän. Hoppar jag ner här. Jo, jag bor i den digitala glesbygden Långsjö där man bara har ADSL då, och så fick jag ett erbjudande om jag skulle få fiber inom ett år, för de skulle gräva fiber heter, och jag tyckte det var väldigt märkligt. Ska de gräva upp hela Långsjö? Men det visade sig att de skulle hänga den där fibern i alla telefonstolpar, så helt plötsligt så var det inte så dyrt att gräva fiber, och då slog det mig så här att jag kan ju tänka mig att om man sitter som ett kommunalråd eller en kommunalpolitiker ute och de tänker gräva fiber, hör de, tänker nu ska vi gräva upp hela kommunen, men fasen, det finns ju en jäkla massa telefonstolpar att hänga i. Så jag tror ett litet terminologiskifte där kanske skulle underlätta utbyggnaden. Det var väl min reflektion. Bra. Kan vi få en kommentar från Mats? Du var inne på microtrenching. Du kanske har ett par telefonstolpar också. Så du ska Nej, jag har ju inga telefonstolpar, alls. Men jag vill gärna vara med på att få ut tjänsterna via de här telefonstolparna. Absolut. Ha lägsta möjliga anläggningskostnad. Otroligt viktigt. Många pratar om att den här debatten har varit förvirrad. Det tycker jag absolut inte. Det finns en marknad att titta på. Vi inser alla att fiber är svår att reglera när den inte är byggd. Men vi kan mycket väl titta på hur kopparnätet har fungerat och vad som har gjort att den marknaden har fungerat, i alla fall under en period. Går att göra en motsvarande modell för fiber, anser jag. Bert Holphammar, bygger ni någon lufthängd fiber i Skåne, eller är det bara markfräst där? Ja, det både ja och nej. Det finns väldigt mycket lufthängt faktiskt i Skåne i en backbone-struktur där. Men den hänger ju uppe på de högspänningskraftledningarna då, så att de är ju väldigt väl skyddade. Någon fin kapillär utbyggnad på luftstolpe har vi inte planerat idag, men det är ju fritt fram att få använda tekniken om man vill. Men vi känner att det här bygger vi ny infrastruktur för minst 100 år fram i tiden, och den ligger betydligt säkrare i kanalisation i mark, helt klart. Men visst är det ju ett alternativ, men jag tror inte att det är den slutliga lösningen. Anna, ni har väl massa telestolpar som står uppe i backen. Jag hörde någonstans att ni kommer ta ner 1 miljon stolpar. Skulle man inte kunna hänga fiber i dem istället då, som i långkunder? Vi hänger fiber i stolpar idag. Vi använder egentligen alla metoder som finns för att komma ut till så många som möjligt med fiber. Och det är en metod som funkar bra där det finns stolpar som är lämpliga. Vi jobbar också, som Matt var inne på, med microtrenching. Vi jobbar med att hela tiden hitta nya metoder för att nå ut till så många som möjligt. Mycket trevligt. Vi har inte Anders Broberg, utan vi har killen som står där i skjortan. Jag vill bara göra ett svar på det här med att sätta upp i stolpar. Det är en liten varning med att göra det, eftersom det börjar svaja i vinden. Och det är väldigt mycket, eller inte väldigt mycket, i lägre hastigheter funkar det. Men börjar man gå upp mot 100 megabit, 100 gigabit och sånt, som vi säkert i framtiden kommer att komma upp i, då blir det en fara med att det blir problem med ledningarna, att det blir störningar. Och då har man redan infrastrukturen uppe, och då är det svårt att ändra sig sen. Tack för det. Anders Broberg hade något mer? Ja, jag tänkte lyfta konkurrensfrågan. Eftersom när jag satt i Bredbandsforums hindersgrupp så var ju inte bara 100 megabit diskussion, utan på något sätt självklarhet att man hade någon typ av valfrihet. Och det som många upplever, vad jag lyssnar med operatörer, är ju att Telia bygger ut, men att inte Telias till exempel öppen fiber är så öppen som man förutsätter. Det handlar både om de ekonomiska villkoren för att leverera i det och de tekniska förutsättningarna som gör att det är väldigt trösklar för andra. Och då undrar jag dels hur ni tänker agera för att bli mer konkurrensvänliga, även om inte regeringen har krävt det av er. Och det jag tar upp, när vi träffade British Telecom för något tag sedan, så berättade de just om fiber till kabinettet och var väldigt nöjda med att de var så små kabinetten så fanns inte plats för konkurrenter i det fallet. Vilket också är ett problem i den här frågan. Och så jag ska gärna kommentera hur man också får in konkurrensfrågan och neutraliteten i detta. Och till Susanna Mattsson, det finns ju alternativ till hela den här
delen. Det vill säga man skulle kunna göra som statsnäten har gjort, det vill säga på öppet för lika villkor. Man kan göra som i Nya Zeeland när man fullständigt separerar ut motsvarigheten till Skanova och ökar det. Tänker ni belysa de alternativa lösningarna i er utredning? Tack så mycket. Vi har alltså, innan ni svarar ska vi släppa in en fråga till. Men du har alltså konkurrensfrågan som vi har där och vi har statsnätsfrågan som Susanna får sen. Men vi tar in en fråga till som blir vår sista innan vi kommer stänga den här sessionen och dra oss vidare ner mot internetanvändning. Yes, shoot. Ja, det är egentligen lika mycket en kommentar som en fråga. Det handlar om det här med att hänga i stolpar bland annat. Och, ska vi nu lägga pengar oavsett var de kommer ifrån på en samhällsviktig infrastruktur? Den ska vara långsiktig. Vi ställer högre krav på tillgänglighet, kapacitet. Så att hänga det i stolpar, och inte minst om man bor på småländska landsbygden och upplevt stormar, så inser man att det är ren kapitalförstöring. Det som kostar, det är att gräva ner i backen oavsett om det är koppar eller fiber. Och där är byanätsmodellen fantastiskt bra. Det har jag själv erfarenhet av. Så reglerar vi det på rätt sätt, stödet på rätt sätt, och gräver ner fibern, inte hänga den med stolpar från 30-talet, då kan vi få någonting som håller länge. Tack. Vi har ganska kort om tid, så att ett kort svar från Anna och ett kort svar från Susanna. Sen ska vi köra bara en kort uppsummering här. Tiden går fort när man har roligt. Okej, och då tar vi frågan om konkurrens och öppenhet. Och den är otroligt viktig för oss på Telia Sonera. Det är helt enkelt så att kunderna vill ha valfrihet. Så att få med, för att få med så många som möjligt på tåget så är valfrihet en förutsättning. Och det jobbar vi med på alla nivåer. På svartfibernivå är det idag full valfrihet och priserna är öppenhet och konkurrensneutralt. Likabehandlingsarbetet har funkat bra och priserna är vad jag har förstått låga jämfört om man tittar på internationellt. På kommunikationsoperatörsnivå eller på teleöppen fiber har vi ett arbete kvar, tycker jag. Vi vill även där få in så många operatörer som möjligt och välkomna alla in. Konkurrensneutralitet är självklart. Jag tror vi behöver göra ett jobb både på affärsmodeller och processer. Så se till så att marknaden funkar. Det är en omogen marknad. Tack Anna. Susanna, kort om statsnäten och den modellen som Anders pratar om. Precis som jag sa förut så kommer vi absolut att belysa kommunernas olika roller. Då ingår det att titta på de kommunala statsnäten. Och när det gäller det här med stödhanteringen, så i riktlinjerna till för att få stöd så ingår ju till exempel att man ska ha en öppen modell. Tack. Men jag kan inte säga någonting mer om... Total separation, frågar Anders här. Men vi får ta det vid ett annat tillfälle, dessvärre. Vi får dessvärre göra en uppsummering, avrundning här. Jag tänkte bara, som innan vi stänger igen här affären och vi går vidare, att varje deltagare får chansen att ge ett budskap till hur vi ska nå målen fram här. Kort och koncist, 10 sekunder var. Vi börjar med Mats Lundqvist. Vad vill du skicka med till deltagarna när de går hem? Det finns inget motsägelseförhållande mellan utbyggnad och konkurrens. Och jag håller inte med Anna i det hon sa alldeles nyss. Per Edling. Jag ska kasta bort min minut på att diskutera hängd fiber. Det finns inget belägg för att det skulle vara bättre att gräva. Man kan ha den åsikten, men det finns inget stöd för det. Jag tror det finns bara, så vitt jag vet, finns det bara ett känt fall där det har liksom blåst ner ordentligt i Sverige. När du gräver den där sista biten, det går väldigt mycket grävmaskiner där så småningom. Folk petar i trädgården och så vidare. Så jag är inte alls säker på att driftsäkerheten ska vara högre. Sen kanske man måste byta ut fibern. Det tror jag man måste ändå. Var 30:e år eller någonting. Men då går det att blåsa. Vi får säga tack där. Kristina. Jag tänker lite grann på hela den här dagen egentligen. Och tycker mycket att det har varit en väldigt samsyn. I förmiddags var det mycket kring det här med vad förväntar sig konsumenter och vad får de egentligen. Nu ser vi att vi har byggt ut mycket i de områden där det är relativt enkelt. Nu står vi mot en utmaning. Alla vill bygga mer. Alla vill att det ska finnas till alla. Men frågan är, vad innebär det och vad kan vi ha för tekniker? Så jag tycker det finns en samsyn kring vad som är problemen på marknaden och även ett, som jag upplever här i varje fall, en vilja att göra någonting bra. Så det känns positivt. Anna? Håller med. Jag skulle bara egentligen summera som jag började. Vi ser att bandbreddsanvändningen ökar hela tiden. Det betyder att vi behöver en mer bredbandig infrastruktur, mycket fiber. Och vi är igång och investerar. Jag tror vi kommer att sitta här om ett par, tre år och tycka att... Men det händer ju faktiskt. Per? Ja, jag har ju egentligen bara ett budskap och det är fiber till alla. Undantagslöst. Och då faller ju den här diskussionen om riktning och hastigheter och så vidare. För då har vi ju
gigabit i båda riktningarna. Vi har en infrastruktur, den ska ligga i 100 år. Och givetvis ska vi gräva ner den, som vi sa där från Småland. Men vi förbjuder inte andra eventuella lösningar i speciella situationer. Men givetvis ska en infrastruktur som ska ligga 100 år helst vara välskyddad. Fiber till alla, titta på Skåne. Susanna, sista ordet. Effektivisera stödhanteringen. Det är det enda som jag kan uttala mig om just nu, eftersom det bara har kommit ett delbetänkande än så länge. Vi får följa det som händer i bredbandsutredningen. Spela in till Susanna om ni har den här typen av kommentarer kring dubbelriktning och så vidare. Stort tack för att ni kom hit. Tack till deltagarna. En stor applåd för dem.